Visbygymnasiet pågår ett utbyte med estniska Nukke-gymnasium på temat hållbar utveckling. Efter att de svenska eleverna besökt Estland under några dagar är nu de estniska eleverna på besök på Gotland. Projektet har fokus på Östersjön utifrån påverkan från fiske, övergödning, sjöfart och gifter, samtidigt som eleverna lär sig mer om varandras länder. Och eftersom Nukke-gymnasium är en skola med svenska språket som profil är just svenskan också en viktig del av projektet. Lars Jessen är lärare i samhällskunskap, geografi och historia på Visbygymnasiet och ansvarig för projektet tillsammans med sin estniska kollega, svenskläraren Inna Råsar. Jag som svensklärare tycker det är väldigt viktigt just att man kan använda det svenska språket. Att bekanta sig med det här samhället vars språk man studerar. Samtidigt hittar man ju också nya kontakter. Man sysslar med samma teman som är gemensamma för båda länderna. Till exempel hållbar utveckling, vår gemensam historia och inte mindre viktigt är det att man hittar nya vänner också. Vi reste ju först till Esterna då, ganska tidigt på terminen ville också göra det för att en del i det här är ju att bygga en grupp också. Våra elever har bott med de estniska eleverna och jättespännande upplevelse för våra elever. Speciellt efter corona att få komma ut och se någonting och lära känna, tvingas och möta andra människor från andra kulturer. Det är värdefullt. Det har varit jobbigt för våra elever på många sätt. Det finns en större ovana och en större ångest för att möta andra, bo hos andra och släppa liksom garden lite grann. Jo, jag tycker det var intressant att se hur många likheter det fanns mellan alltså Estland och Sverige egentligen. Det är väldigt likt, speciellt Tallinn och Visby tyckte jag var väldigt coolt. Speciellt med muren och innerstan tyckte jag var väldigt lika, så det var väldigt roligt. Nästan alla Estland, alla elever vi pratade med, de var väldigt säkra på deras, alltså Estlands historia och kultur. Det var verkligen så att de kunde nästan allting, så ifall vi jämför med Sverige så ifall jag går och pratar med folk så är de kanske inte lika säkra. Det finns vissa saker som vi borde ta efter, tror jag, att de har. Det är ju som Elias säger, att de är ganska stolta över sin historia. De är väl medvetna om den på ett helt annat sätt som vi i Sverige inte är. Första är mycket hårt, men jag tycker att när vi pratar mer och mer vi ska bli bättre. Vi förstår mer than we speak. Jag gillar svenska. Också nordisk kulturen och nordisk musik för exempel. Det är viktigt. Ja, för estniska. Yeah. Nu för tiden är det ju inte de traditionella lektionerna de vanligaste. Att ha lite omväxlande undervisning. Då kan man också behålla motivationen. Naturligtvis är det svårt att komma ut ur sina rutiner, men efteråt tycker man nog att det var mer givande, att man har liksom varit på platsen, känt luften, lukten i luften och smakat på det här allting. Så ja. Jag tycker det är lika viktigt som traditionella lektioner.